Till den här övningen så tänkte jag vi skulle ta och titta på hur man kan göra en enkel slideshow av bilder. Vi kommer att använda jQuery i det här fallet för att på ett snyggt och smidigt sätt tona bilder från så att säga 0% opacitet ända upp till 100% opacitet. Det vi ska göra är att vi ska lägga en drös bilder och de ska vi lägga i en div-tag som vi kommer att kalla för slideshow. Och sen så ska vi då med hjälp av jQuery skapa ett skript som tar varje bild och byter ut bilderna i den här slideshow-diven som vi har lagrat våra bilder i. Som ni ser här nere så har jag redan nu tagit och fixat mig lite bilder. Jag använde Flickr och sökte på bilder med Creative Commons-licens. Sökordet var Cities och jag fick upp fem stycken bilder och det är de fem bilderna som vi nu ska göra ett litet bildspel av. Vi börjar med att ta och fixa i ordning en liten rubrik. Vi kan väl kalla den för Slideshow. Och på den här sidan då så ska vi som sagt då ha en div-yta och den här div-ytan ska då innehålla våra bilder. Så id på div-ytan får bli slideshow. Och vi ska nu göra en mängd bilder här. Och vi matar in bilderna. Image source är lika med image1.jpg. Vi kan ha ett alt-attribut på bilden också. Vi kan väl kalla dem för slideshow image 1 till exempel. Och eftersom vi ska ha fem bilder i den här så tycker jag det låter som en smart idé att kopiera den där raden fem gånger och byta ut lite texter här. Så där, nu har vi då fixat i ordning oss så att vi har fem stycken bilder och den här div-ytan slideshow som ligger runt bilderna kommer då att se till att vi ska byta bilderna en efter en. Vi tar och sparar den här filen som 3slideshow.html. Och så kan vi då se hur den än så länge ser ut i webbläsaren. Som vi ser så är det då en dröse bilder och de ligger ju naturligtvis på rad efter varandra i och med att vi inte har än så länge i alla fall sagt något annorlunda. Det vi ska göra nu är att fixa till skriptet som får det här att röra lite grann på sig. Vi börjar med att göra lite stilmall för det här. I stilmallen så vill jag först och främst säga att allting som ingår i slideshow-diven, det vill säga diven innehållande alla våra bilder, allt innehållande i den här slideshowen vill vi ha positionerat relativt, position relative, och vi vill ha en height på det här som ska vara 350 pixlar, vill jag minnas att jag satte bildstorleken till att vara. Så, positionen ska vara relativ och allt inom den här div-ytan ska vara 350 pixlar höga. Efter det så vill jag ge lite speciella argument just till bilderna som finns i den här slideshowen. Först och främst vill jag att alla bilder ska vara positionerade absolut och punkten vi tänker oss är ifrån topp vill vi ha 0 pixlars mellanrum och ifrån vänsterkanten vill vi också ha 0 pixlars mellanrum. Sedan kommer lite av tricket för att få det här slideshowen att fungera. Jag sätter ett Z-index på alla dessa bilder till 8, det vill säga alla bilder som finns i min div-yta som heter slideshow får ett Z-index på 8. Det här kan vara vilken siffra som helst. Det är inte så noga för tillfället vilken siffra vi säger där. Jag säger någonting större än 0 i alla fall därför att jag vill vara säker på att bilderna verkligen ska synas.
Och sedan säger jag opacity, det vill säga hur synliga ska de här bilderna vara. Och opaciteten som jag vill sätta på dem är 0,0. 0,0 innebär att bilderna kommer att förbli osynliga. Nästa sak jag vill göra är att laborera med vilken bild som ska finnas för tillfället i slideshowen och vilken som ska vara näst i tur, så att säga. För att fixa i ordning det så behöver jag berätta vilken bild i slideshowen som ska vara min aktiva bild. Här nere. På den första bilden, den vill jag ska vara aktiv, så jag säger att jag skapar en klass som heter just Active. Klassen Active kommer vi att sätta på den första bilden. När slideshowen börjar så är det alltså den första bilden som är vår aktiva bild. Nu ska vi sätta lite stilregler just för den här aktiva bilden. Just bilden som är aktiv heter img:active. Det är den bilden som finns med i slideshow-diven och som för tillfället är märkt som aktiv. Den bilden vill jag dessutom sätta ett z-index på 10 på. 10 är en högre siffra än 8, så den här bilden kommer att existera ovanpå de andra bilderna. Det vill säga det är den här bilden som kommer att vara den som syns, den aktiva bilden, och på något sätt låter det logiskt. Dessutom sätter vi opaciteten på den bilden som man tittar på för tillfället till 1,0, det vill säga fullt synlig. Den bilden vi tittar på för tillfället har en opacitet på 1,0 och ett z-index på 10, vilket gör att det är den här bilden som kommer att synas. Slutligen vill jag sätta ett z-index på den som snart kommer att bli den aktiva bilden. Den bilden kommer att heta Image Last Active. Det jag vill göra på den här bilden som var synlig alldeles nyss fast nu får stå tillbaka för att nästa bild i bildspelet ska komma. Den bilden vill jag ge ett z-index på 9. Det vill säga bilden som alldeles strax kommer att synas kommer att få ett z-index som är större än alla andra bilders z-index men mindre än den bilden som syns för tillfället. Det där räcker alldeles gott och väl med uppstilning av den här sidan. Så vi drar oss tillbaka till ovandelen på den här hemsidan. Vi ska nu få till vårt skript med jQuery som gör att bilderna faktiskt byts. Vi börjar med att skapa oss en liten yta där vi kan skriva in våra skript. Och det första som ska hända är att vi vill ha en funktion. Den här funktionen ska vara ansvarig för att hålla ordning på klockan. Det finns en funktion i JavaScript som heter setInterval. Vi kommer att använda funktionen setInterval för att anropa en funktion som kommer att heta slideshow. Och funktionen slideshow ska vi, eller förlåt, vi kan kalla den för slide switch istället. Funktionen slide switch vill vi anropa var 5000:e millisekund. Slide switch. Svårt ord att stava till det där. Så, set interval slide switch 5000 betyder att efter 5000 millisekunder, det vill säga på 50 sekund, kommer funktionen slide switch att anropas. Det är precis det vi söker. Vi ska nu skriva den här funktionen så att verkligen se till att data slides. När det gäller funktioner så tycker jag hemskt mycket om att gera texten som man har annonserat på sin funktion. Det minskar skarvlägenheten en aning, har jag märkt. Det
Det vi behöver kolla är om vi har kommit till slutet på den här listan med bilder eller inte. Vi tar reda på om det här är den sista bilden eller inte. Om det är så att det faktiskt inte är den sista bilden, så tar vi och tar reda på vilken bild som är härnäst genom att säga active.next. Skulle det vara så att vi faktiskt har kommit fram till den sista bilden, i sådana fall så spolar vi tillbaka allting och säger att nästkommande bild är den första bilden. Det gör vi genom att säga slideshow, som var namnet på våran divyta. I den här divytan finns det en bild, och den vi är ute efter är den första bilden i det här element, i den här bildsekvensen. Det vi skrev här då på de här tre raderna var det att vi kollar först om vi har kommit till den sista bilden eller inte. Och om vi inte har kommit till den sista bilden, så tar vi och spolar fram en bild genom att använda next-funktionen. Och skulle det vara så att vi faktiskt har kommit till den sista bilden, i sådana fall så sätter vi att nästa bild är den första bilden. Så att vi får ett bildspel som så att säga loopar. Eftersom den här funktionen har blivit anropad, så har det uppenbarligen gått 5 sekunder och det är dags att byta bild. Så det vi vill göra är att markera nuvarande bild att bli så att säga föregående bild. Det gör vi genom att ta reda på den här aktiva bilden och lägga till en ny klass för den här bilden. Den här nya klassens namn kallar vi för Last Active. Som vi gjorde tidigare i våran stylesheet-fil, så la vi då till ett villkor för att just last active-bilden ska ha en annan z-index och en annan opacitet. Och det är just det som vi nu tilldelar den här klassen, den här nya bilden, den bilden som vi tittar på för tillfället. Efter detta gjort så är det dags att ta reda på nästa bild, och nästa bild heter ju next, och för just nästa bild så vill vi lägga till en viss CSS property, och CSS propertyn som vi vill ändra på är opaciteten på bilden. Vi vill sätta opaciteten på bilden till 0, det vill säga att nästa bild ska inte vara synlig. Observera nu att vi har en bild som syns fullt, och vi har nästkommande bild som vi just nu har sagt vara last active, och den har ingen opacitet, det vill säga den finns där men den syns inte. Vi lägger till att den här nya bilden ska förbli aktiv, eller att den ska bli aktiv i alla fall.
Sådär. Sista steget nu för att få själva effekten av att få en sån här snygg bildövergång. Den här snygga slideshow-effekten, den skapar vi oss genom att leka med opaciteten för bilden som för tillfället syns kontra opaciteten för bilden som kommer härnäst. Vi ska skapa oss en animation som animerar en viss CSS-förändring. Och det vi vill göra är att anropa en funktion som heter just Animate. Det är en av funktionerna som finns i jQuery. Och det vi vill animera på är... Se om jag skriver rätt också. Vi vill animera på opaciteten. Och det vi vill göra är att slutmålet ska bli en opacitet på 1,0, det vill säga fullt synlig. Tiden som det ska ta för den här animationen att bli klar är 1000 millisekunder eller en sekund. Och det som ska inträffa är en viss funktion. Och den funktionen ser ut som följer. Funktionen som ser till att fixa i ordning den här animationen säger att våran aktiva bild ska vi ta bort. Vi ska ta bort möjlighet, eller vi ska ta bort den här tidigare aktiviteten som den här hade. Nu skriver jag fel här också, så jag där. Den aktiva bilden vill vi ta bort aktivitet från, så att säga. Den är ju redan nu satt att vara aktiv när vi fångade upp den här aktiva bilden, som just att den var image active, och vi vill nu ta bort det eftersom det är inte längre den här bilden som ska vara den aktiva bilden. Det vi vill förändra är alltså att den ska gå ifrån active och den ska bli last active, det vill säga den bilden som alldeles nyss var aktiv. Efter det där är färdigt så sparar vi, och om jag inte har gjort för många skrivfel så borde vi ha något som fungerar. Vi hoppar tillbaka till webbläsaren och reloadar den och ser om den byter bild eller inte. Det lutar åt inte, så då får vi se i koden igen vad det var för någonting vi gjorde fel på. Ska vi se här vad vi har skrivit för något. Där. Glömt variabeltecknet på active. Skumma, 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 skumma. Nästa rad. Den där ska vi inte ha med, därför att det är ju CSS som vi lägger till den där. Remove class heter inte remote class. Så. Sparar och hoppar till webbläsaren och kör en reload. Vi hoppas den byter bild nu då. Eller är det mer jag har bommat? Jag får nästan gå tillbaka och titta igen. Ska vi se... Ah, där har vi den. Lilla fulingen. Det ska ju inte vara något semikolon där, därför att då avslutar vi ju... Next.css-deklarationer, och det är ju inte det vi ska göra. Vi ska ju lägga till ytterligare saker. Så, och tillbaka till webbläsaren. Där byter den bild så fint, så fint. Och under tiden som vi tittar på detta vackra slideshow så kan vi då titta på lite grann vad det är för någonting vi har gjort här. Vi skapade en divyta och kallade den för slideshow. I den här divytan radar vi upp bilder som vi vill ska ingå i vårt slideshow, och den första bilden av dem satte vi att vara active. Därefter så gjorde vi lite CSS där vi satte att varje bild som finns i det här slideshowet har ett bekant Z-index, nämligen 8. Och de ska dessutom ha en opacitet på 0, det vill säga de ska inte synas.
Var femte sekund anropar vi funktionen slide switch. Det slide switch-funktionen är att hitta bilden som för tillfället är aktiv, och den bild som är aktiv är den bilden som vi har markerat som aktiv, att den så att säga tillhör klassen aktiv. Det var ju det argumentet som vi gav till den första bilden, där sa vi class lika med active. Därefter så använder vi en next-funktion som finns inbyggt i jQuery för att hitta nästa bild. Och sedan så spolar vi fram och markerar nästkommande bild som aktiv och nuvarande bild som föregående aktiv eller last active. Vi går igenom den här bild för bild och markerar nästa bild som aktiv hela tiden. Den här snygga övergångseffekten får vi genom att tillverka en liten animation, och den här animationen ser till att förändra opaciteten till fullt synlig efter 1000 sekunder. Så där funkar vårat slideshow. Tack för mig!